Och nu har vi kommit fram till konsertens sista stycke. Och då är det alltid en bra fråga vad man ska spela när man är på ett slott. Och vi funderade lite där, och vi hade ju en konsert tidigare i vår med magikern Malin Nilsson. Och där spelade vi ett stycke som handlar väldigt mycket om slott. Det är nämligen ett potpourri ur Harry Potter-filmerna. Så vi ska nu avsluta med ett medley från Harry Potter. Så vi tackar för oss. Vi hoppas att ni har haft en trevlig dag här ute i Vidrups slottspark. Och vi ger er Harry Potter.